Ja, Leif Bork, det har varit en turbulent tid de senaste veckorna. Spelare i Damkronorna som har gått in och krävt din avgång. Vad säger du om situationen? Det har väl varit någon form av reningsbad kan man säga, som jag med lite distans några dagar, veckor ändå till det som har hänt nu när det har varit som mest turbulent. Kanske tycker att det är ett reningsbad som i förlängningen kanske är av godo och som kanske skulle behöva komma eller skulle komma oavsett man inte visste när det kom. Så att, sen att kräva avgångar hit och dit är ju ganska populärt i våra dagar och jag kan väl bara säga att jag tror inte att det är aktuellt. Kan du förstå varför de har krävt din avgång? Jag kan förstå varför känslorna svallar och att det finns synpunkter och speciellt i den lilla hockeymiljö som damhockeyn lever i. Men när man har åsikter och uppfattningar så ska man väl också tänka efter lite grann kanske på konsekvenserna och förlängningen av det hela. Och där är väl kanske inte alltid de tankarna lika långt gångna som när man häftig situation liksom har en uppfattning som till exempel man har haft i det här fallet. Har du själv haft några funderingar på att avgå? Nej, det har jag inte, utan jag tänker slutföra det här uppdraget som jag har till 2018 i och med OS i Pyeongchang i Sydkorea, och vi ska försöka att få ihop det på ett så bra sätt som möjligt innan det är över. När du tillträdde så pratade du om att Sverige skulle spela om ett OS-guld 2018. Står den målsättningen fast? Ja, på det sättet att jag tycker inte att det är någon orimlighet att diskutera om det. Vi är fortfarande en bit därifrån, men jag tycker att vi prestationsmässigt ändå har kommit något närmare. Och jag tror att Om alla bollar faller rätt och man har medvind och allt det där och lite tur på vägen så är det inte orimligt på något sätt. Men vi ska definitivt försöka slåss om medaljer.